Nu gör Carola Häggkvist återigen succé på sociala medier. Efter den hyllade livesändningen där sångerskan plankade på tunnelbanan lägger hon nu upp det här klippet på Instagram. På väg till en inspelning här nu för Postkodlotteriet där jag ska vara gästutdelare. Tappar nagellacket på garageinfarten. Vad gör man? Man målar helt enkelt direkt från marken här. Det går bra. Det är inte så farligt, det är bara tv. Så, måste vi åka iväg. Videon har visats över 36 000 gånger och fått hundratals glada kommentarer. Ja, vi kan inte annat än älska Carolas positiva inställning.